in med magen. Ja. Kan du sitta här? Ja, varsågod. Såja. När jag fyllde 100 år åkte jag till Dubai. Jag trivs bäst i Helsingborg. Filippinerna var mitt hem i många år. Jag trivs bra i Helsingborg och har bott här sedan jag var 20 år. Jag kommer från Bayern, från Alperna, direkt till Tiroler gränsen. Jag älskar att fotografera. Jag älskar att dansa hiphop. Jag gillar att spela golf. Jag tycker om att titta på film. Jag tar gärna cykeln. Jag har en rollator. Jag arbetar i någons hem. Ibland rättar jag till en kudde. Ibland har jag fina samtal. Ofta möts jag av glada leende. Men ibland är jag ledsen. Ibland är jag arg. Observera ibland. Men varje möte är nytt. För att vi är där just då. Vi arbetar med våra händer. Vi arbetar med våra hjärnor. Och vi arbetar med våra hjärtan. Det är inte lätt alla gånger. Men det ger mycket tillbaka. Jag finns. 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 Jag finns.